oversized chrome-plated timer plug. Tjena. Tjena, hej. Vad ville Svante? Ni pratar ju skitlänge. Ja, men du vet vad vi snackade om igår med listorna. Så tomten hade blues, kom dit och så berättade han att alla listor är borta. Så din lista, min lista, Svantes lista. Vadå borta? Du sa ju vadå det? Men är du allvar nu eller? Allas listor? Allas listor är borta. Så det är ju listor ute. Det är inga problem. Vad hade du på din önskelista då? Jag hade en grytlapp, okej? Okay? Ja. Du minns sist jag bakade så en kökshandduk för man måste tvätta händerna ju. Och sen så hade jag strumpor och kalsonger. Det var inte så svårt. Alltså, nu, alltså det brukar alltid vara så. Det är lite halvkul i början och sen några avsnitt in så får man veta att nej, det är något som är problem. Och sen så brukar det lösa sig till den 24. Blir det lyckligt slut då? Ja, det brukar det bli. Det är ju julafton. Usch, det här var ju skittråkigt. Det löser sig. Mm.